Det här är sagan om Aladdin och hur han blev vad han blev. Åh, jag är så morgontrött. Hallå allihopa, det är jag som är Aladdin. Oh, vilken fin dag. Ja. Men är det inte prinsessan Jasmin? Eller inbilliga mig bara? Jag är bara ute på stan och ser vilket skit det är här. Men det är bara jag här, det är en sån tidig morgon. Ja, men det finns ju himla mycket skit man kan titta på. Det är roligt att titta på skit. Men har ni inget skit på morgonen? Det brukar alltid vara skit hos oss på morgonen. Där kör vi. Jag kanske var lite för elak. Det känns bra. Så jag kanske borde ropa på honom och säga förlåt. Aladdin! Vad vill du mig? Förlåt, jag var så hybrofob. Va? Förlåt mig! Okej. Men vad vill du? Jag vill bara säga förlåt. Jag ville bjuda hem mig. Vill du komma över någon dag? Kanske idag? Ja, okej då. Okej. Hejsan, kommer du hem till mig? Vad är det här? Det här är mitt hem. Här bor jag. Okej. Alltså, vad är det här? De här sakerna som... de glänser! Diamanter! Massa diamanter, guld, silver kanske. Har du inte hört talas om det? Det smakar äckligt. Och här finns väldigt många saker. Och vad är det där för någonting? Om det där är lite socker. Lite saker. Så, men alltså, vad är det här? Vad? Alltså, den här hjärtanen. Ja, men det är tapeterna. Vet du inte vad det är för någon? Hjälp, vad är det? Det är min apa. Abu. Abu? Var kommer han ifrån? Jag vet inte. Från Syrien. Okej. Abu. Går det inte in i ful jävel? Ja, det är... Så var poängen att vi skulle äta, eller? Ja, men har inte pappa dukat fram ännu? Jag visste inte du hade en pappa. Pappa, vad är... Har ni... vägen? Jag måste gå på höt. Jag måste gå på höt? Vadå? Jag måste gå på höt. Jo, alltså du vet, höt. Vi har liksom inga toaletter på den här tiden. Ska vi typ käka nu, eller? Jag är hungrig. Så... Nej! Vad ska vi göra nu, prinsessan? Har du hört historien om Bellman? Nej. Han försvann. Försvann han? Vad vet hände? Vet inte vart han försvann. Vad hände? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag förstår inte. Ja, inte jag heller faktiskt. Uh-huh. Och varför frågar du då? Jag vet inte. Bara för att det kändes bra? Ja, det kändes bra fråga. Okej. Okay. Så, prinsessan. Ja. Vill du källa lite? Källa mela? Vad är det? Det är källa, du vet. Lite så här. Du vet, så här. Så, förstår du vad jag menar med källa? Nej. Nej.
Du vet, vi bara ligger här i några timmar och bara gör typ ingenting. Det låter väl kul? Ja, visst. Så, vi kan... Jag tror hon sover. Ah, ja, nu sover jag också. Här kommer rövarna. Det är jag som är röv nummer ett. Och det är jag som är röv nummer två. Jag hatar allting. Och röv nummer ett, han är lite galen. Åh, titta vad mycket guld. Åh, ska vi ta det? Jag vågar knappt röra vid det. Åh, har du sett så mycket guld, röv nummer två? Kvitter, kvitter, vad är det som händer? Kvitter, ett kvitt. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, nej. Vad hände? Kvitter, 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 det kommer några kvitter här. De kvittrade och kvittrade och de kvitter, kvitter. Och det var några röver kvitter som kvitter, kvitter, kvitter. Jag är så himla kvitter, kvitter. Jag är kvitter, kvitter, kvitter. Vad hände? Vad hände? Vilka var? Vad var? Lever nuet. Han står bakom dig. Eller du, din kvittfitta. Är allting kvar? Guldet alltså. Guldet vadå? Fågeln. Jaha. Kvitter, kvitter. Hallå, särunge. Är allt guld kvar? Guldet? Ja, men vad fan tror du jag menar? Jag frågar inte dig, skjuts min borsta. Hallå du, din Twitter... ja, från och med nu får det heta Petsson. Vad är allt guldet kvar? Ja, det var tog det. De någonting? Nej. Va? Va? De var bara rövar. Fast de ville ha det. Så kan jag gå och hämta dem i och för sig. Jag jagar bort dem hit. Ska jag vara med? Alltså, vad fan, var det några jäkla rumpnissar? Ja, det var det. Ja, det var det. Rumpepump. Jag heter Rumpepump. Någon av oss heter Rumpepump. Men vad heter vi egentligen? Rumpepump. Vad fan vet jag om det? Ni får fråga Petsen om den där kvittertittan. Vad heter vi? Ja, det vet jag. Ah, de har tagit Cosmin! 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 Ah! Vad var det? Jag sitter fast i golvet. Jag håller på att knappa på mig. Jasmin, hur gick det? Åh, nu var det limfastar. Åh nej! Vad? Den här pjäsen är snart slut. Ja, nej. Jag får inte träffa dig mer, om inte. Jasmin, vill du gifta dig med mig? Varför frågar du? Därför jag typ gillar dig. Doink, så, doink. Om du vill det, kyss mig nu. Snipp, snapp, snut, så var denna konstiga saga slut. Passar du?